God jul, snygging. Vad är det här för någonting? Det är en mobil, mister. Jag har gjort den själv. Jag borde banne mig ta patent, va? God jul själv då. Oj, en vandrande julgran. Men din är mycket finare, Jessica. Tack, visst blir den bra. Ho, ho, ho. Finns här några snälla barn? Ja, men. Nu räcker det med saliv från den här tomtenissen. Nu vill jag öppna julklappar. Nej, det känns liksom fust. Det är inte julafton än. Men herregud, Kristin, vi åker till varsin släkt imorgon. Det är enda chansen vi har att fira ihop ju. Nej, men jag kan inte hålla mig längre nu, Kristin. Kom igen. Luktar gott. Tack. Perfekt. Luktar finsk bordell, du. Det gör det ju inte. Kille. Nej. Vilken fin hals du. Precis vad jag behövde. Varsågod. Får jag nu? Ja. Jag börjar med ditt. Okej. Strumpen. Vad fint. Tack, Jessica. Ta ditt. Fint. Varför sa inte du att du skulle köpa strumpor till honom, Jessica? Varför sa inte du att du skulle köpa strumpor till honom? För att jag köpte mina efter dig. Det gjorde du ju inte. Det gjorde jag. Jag är ganska säker på att jag köpte mina sist. Alltså, det gjorde jag visst. Nej, det gjorde du inte. Jag köpte mina sist. Vad ska jag säga? Julen är fridens högtid, va? Jag älskar mina nya strumpor. Alla fyra, båda två. Tack. Och tack. Ja. Okay. Sorry. Ja. Och så blundar ni. Blunda. Okej. Okej. Och god jul. Tack. Spännande. Let it snow. Gud, de är perfekta. Det här är en kanonpresent. Så, jag måste erkänna att jag är en fena på att hitta rätt present till rätt person. Men du, Kristin, de här skulle ju passa helt suveränt till din nya jacka. Ja visst, tack. Och den här skulle passa perfekt till den nya jeans. Ja, verkligen du. Ja, de här tar vi. Ja, precis vad vi behövde. Och det där var precis vad jag behövde. Hörrni, kan vi inte ha en liten julkväll? En fest ikväll? Ikväll? Ja! Ja, varför inte? Ja. Lennart och Maggan har ju åkt till sin dotter i Ankara. Precis, vet ni vad det betyder? Vi kan ha julglansplundring med pjäxdans om vi vill. Eller sjunga Räven raskar med 200 decibel. Underbart! Vem ska vi bjuda? Ja. Jag vet i alla fall vem jag ska bjuda. Jaha! Just det. Och vem ska du bjuda då? Den mest sexiga, sensuella, mest erotiska, vackraste kvinnan som någonsin funnits på denna jord. Men du, Tobbe, det är väl lite dumt att bjuda någon av oss eftersom vi redan är här. Jag menar Lisa Melgen, hon är plugget. Och Eddigen, hon har en kropp som är... Hallå Puman, det är Tobbe här. Du, jag fick lite manliga könshormoner i byxan. Och jag har ett snuskigt förslag på gång. Fru Melgen. God dag, fru Melgen. God dag. Man skulle kanske kunna få prata lite med dotter, fru Melgen. Nej, inte det, nej. Ja, men en riktigt god jul på er också, fru Melgen. Ja, visst. Ruggugla! Då ringer jag Mats! Ja. Ja. Och vem är Mats då? Hennes senaste. Han är typ skådis, tror jag. Jaha, har man sett honom i något då? Kommer du ihåg när vi såg Vendetta på bio? Ja. Ja, det var han som sprayade sig i armhålan. Och så hade någon tjej som klängde på honom och sa typ... Vadå, i Vendetta? Nej, kötthuvud. I reklamen innan. Ja, just ja. Slash. Because the first smell is the best. Han får säkert en Oscar för bästa armhålan någon gång. Säger du? Vi ska inte fest här ikväll och undrar om vi vill komma. Oj då. Nähä.
God jul. Kunnar inte? Nej, jag skulle till Stockholm göra en reklamfilm. Jag skulle bara rösta ut en ostbåge. Tungt skådisjobb. Hur låter en ostbåge? Ja, men hörni. Jag tycker vi ringer några tjejer istället, va? Men bara om de lovar att de kan komma och stanna tills efter midnatt då. Varför då då? Därför att imorgon ser det ju dopparedagen. Vadå? Jag fattar inte riktigt. Inte heller. Jo, ni vet, dopparedagen. Hur då liksom? Jo, ni vet, dopparedagen. Men gud, alltså Tobbe, du är så mogen och manlig. Fast du har så liten. Vad det är skönt att vara hemma igen. Jaha, verkligen. Men det är nog sista gången vi blir bjudna dit. Vad är det för prat? Åsa och hennes familj verkar stormförtjusta att ha oss där. Men jag tror resten av ambassaden tyckte att du betedde dig lite väl svenskt. Överkänsliga diplomatprimadonner. Bara för att vår dotter råkar vara gift med en ambassadsekreterare i Turkiet behöver man väl inte avstå från allt vad svenska jultraditioner heter. Men du borde inte ha tjatat så på den här rumänska utrikesministern. Han tyckte inte alls det var kul att leka små grodorna med. Kulturellt utbyte kallas sånt för. Det är väl på tiden att de får lära sig lite där nere, söderöver. Av våra fina seder och ritualer här uppe. Vi är ändå medlemmar i EU. Du är för korkad med dina julseder, Lennart. Så det skulle inte förvåna mig om du hade kryddsill i den där. Nej, det tog du väl i, Toka. Man kan väl inte ha kryddsill i necessären. Här har jag ju rödkålen. Vi kan inte komma. Nej, vad synd. Var skulle ni, sa du? Till Vänneboms. Jaha, kul. Ja. Nej, men då får ni väl ha det så trevligt där ikväll då. Mm. God jul och god fortsättning. Ja, hälsa alla. Hej, hej. Ja, det var den sista på listan. Det är ingen som vill ha oss. Ja, men ni har ju hört. Alla är bjudna till Vänneboms länge ner på gatan ju. Varför är inte vi bjudna? Jag känner ju Paula Vennebom. Ja, och Jocke, vi har lirat innebandy ihop i snart 2 år. Ja, vi blev ju bjudna förra nyår ju. Mm. Just det. Så de måste sneta ihop totalt på oss. Mm. Jag undrar varför. Ditt jonglerande kanske. Ja, just. Ja, men de kan inte portas bara för en liten miss med jongler. En liten miss. Du, 2 utav de där vaserna var från Ming-dynastin. Men du måste erkänna, Jessica, att man såg knappt limfogarna efteråt. Nej, jag är jätteduktig. Men vi kan väl ha roligt vi tre också? Ja. God jul! Men god jul, Magga! God jul! Men inte då Åsa och hennes familj i Turkiet? Vi kom precis nu. Jaha. Det var ju meningen att vi skulle fira själva helgen här hemma. Tack! Jaha. Hur har ni haft det då? Ja, jag vill helst inte gå in på det, du. Eftersom det handlar om pinsamheter riktad mot främmande makt. Jaha, har Lennart gjort en tavla nu igen då? En. Han har haft vernissage. En gigantisk separatutställning. Men nu pratar vi om något annat. Vad gör ni ikväll? Du är inte ett smack, verkar det som. Nej, men toppen! Va? Ja, jag tänkte så här att eftersom vi är deporterade hit till ensamheten och ni sitter här uppe och ugglar så kunde vi slå våra säckar ihop. Har en tillställning nere hos oss. Ja! Ja, jag vet inte. Jo, det skulle bli jätteroligt. Eller hur, Jessica? Ja, men jag gör en smarrig kaka. Ja. Och så kan vi snottra och packa pappas kappsäck och sånt där. Vi ses vid 7 snart. Vi kommer. Men gud, vad roligt! Packa pappas kappsäck. Ja. Min fanvis lek. Strax efter blindbock med liten boll. Mm. Men du, Tobbe, det är väl hyggligt av Lennart och Margareta att tänka på oss? Ja, de får gärna tänka på oss. Bara jag slipper vara med när de gör det. Ja, det är Tobbe.
Hej! Ett ögonblick. Hörrni, det är Jocke Wennerbom. Det är Jocke Wennerbom. Hej Jocke! Vad kul att du är inne. Varför vi inte har svarat på inbjudan? Ja, därför att vi inte har fått någon. Ja, den kan ha försvunnit bland posten och alla julkort. Ja, men det är klart vi kommer. Ja, visst. Vad bra att du ringde. Ja, ikväll. Vi kommer senare ikväll. Vad kul. Jättekul. Tack, Jocke. Hej då, Jocke. Tack. Vi är bjudna. Är vi bjudna eller är vi bjudna? Vi är bjudna. Rich, rats, vänner, bom, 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 bom. Nu tändas tusen juleljus för jordens grund i mjöl, mjöl. Och vi blir kvar i detta hus för vi ska ner till Björks. Men Kristin. Det är inget snack. Vi kan inte gå på Vännermons party. Vi har lovat Maggan och det kan bli kul där nere också. Vad som helst skulle vara mer kul än där nere. Till och med räkna sillgrisslor på Färöarna. Du, Tobbe. Julen är glädjens högtid och allt du kan tänka på är att roa dig, va? Ja. Ja. Nej! Okej. Okej då, du har väl lite rätt. Ja. Skulle jag ha taskigt mot Lennart och Maggan om vi inte dök upp överhuvudtaget? Ja, men om vi dök upp där så skulle det vara taskigt mot oss ju. Ja, men tänk åtminstone på Maggan. Egoboll! Ja. Men du, Tobbe. Tänk efter. Använd djuren. Ja, men Lennart kommer ju säkert somna vid 9:30. Det gör han ju jämt. Och nu har han druckit glögg och sådär också. Ja, jäklar, du har ju rätt. Han somnar ju alltid innan 10. Visst. Det betyder att vi hinner till Vännerboms ikväll ändå. Absolut. Rich, rats, vänni, bom, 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 vänni, bom, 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 vänni, bom, bom, bom. Rich, rats, vänni, bom, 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 vänni. Men du, varför tar du inte både strumporna när du fick med för? Åh, förlåt. Hörrni, den här vinflaskan kan vi ta med oss ner till Maggan. Den är nästan full. Ja, vad bra. Kristin? Det där är matlagningsvin, förstår du. Jaså, men vad bra då. Då kan vi dricka det medan Maggan lagar mat. Ja. Varför har du inte på dig strumporna jag köpte till dig för? Oj, förlåt. Gör det nu lite julfin, Lennart. Jaha. Vad vill du att jag ska göra? Hänga tomteblås i öronen? Är inte tillräckligt julpyntad kanske för det där härskapet? Jo, det duger. Mossa växer det ju redan på. Både här och där. Var det verkligen nödvändigt att ställa till med den här bjudningen? Ja, jag tycker man kan vara lite trevlig så här dagen före dagen. Jo, nu är de här. Har du borstat tänderna? Ja, det är klart. Det är klart jag har. Hur så? För du kanske ville leva något enstaka tillfälle. Hej! God jul! Hej! Ja, hej, hej. Hej på er unga. Jättehyggligt av er att bjuda ner oss så här. Jag tror bara inte snackat om någonting annat på hela dagen. Nej, men vad trevligt. Ja. Snygg gran ni har, Lennart. Ja. Ja, du, det är bara gamla grejer i den faktiskt, men... Fina. Ja, den barrar inte, ser du? Nej. Det är en sån där slagtåligt hammarplast. Ja, bra. Ja, den är praktisk och oväm. Ja, det är den. Det är en investering. Mm. Det är vansinnigt att köpa gran varje år. Ja, borde man tänka på. Ja, nu in och sitt. Varsågoda, slå er ner, känner som hemma. Lennart, du... kanske skulle bjuda dem på någonting och dricka? Ja, jag går ju. Mm. Jag har en 12-årig whisky om det är någon som vill smaka. Oj! Det är lagrad i 12 år. Ja, för en gångs skull så räknar han rätt. Jag var med när han öppnade den. Det var midsommarafton 1984. Jaha. Ja, varsågoda här. Ta för det bara. Mm. Tack. Snål, jo. Ja, själv ska jag inte ha något. Det är för tidigt ännu. Det här är ju en riktig målborstare, Lennart. Ja, men god jul då. Ja, god jul. Ja, god jul. God jul och så vidare. Hörru, du vet om att de har olika färg på strumporna. Ja, visst. Du förstår, Lennart, det här är senaste innegrejen. Man slipper såra folk då. Han har ett likadant par till där uppe. Ja, så. Ja, där ser man.
Ja. Ska vi spela något kanske? Ja. Monopol? Jo, jättegärna. Nej, inga fåniga sällskapsspel nu med sådana där dumma pluttar som man ska hålla på och flytta runt. Nej, jag får bara migrän då. Nej, men vänta. Jag vet. Jag kan ett korttrick som jag lärde mig i lumpen. Vad har vi leken, Margareta? Ja. I sovrummet. I sovrummet? Där ska det väl inte vara någon lek? Jag vet att du tycker det, älskling. Måste du lägga en patiens då och då för att få tiden att gå? Ja, just det. Ja. Ja. Nötter! Va? Va? Jag glömde nötter i skålen med nötter. Jaha. Få inne. Sluta tänka på den där andra festen. Jag kan inte. Ja, men jag snackar inte med dig, Tobbe. Jag pratar med mig själv. Vi måste ha roligt. Ja. Jaha, Tobbe, då kör vi. Här, ta de här korten. Mm. Och så ska jag med mina mentala krafter. Jag ska tala om... Nej, men stopp, vad gör du? Det var inte meningen att jag skulle blanda om dem. Här, titta, här kommer nötter. Sätt igång och knäck bara här. Jaha, då ska vi se här då. Jaha, Kristin, ta ett kort här bara. Vilket som helst. Okay. Ja. Nej, inte det. Nej, jag lägg tillbaka det igen. Okej. Okay. Ja, det blev lite... sådär. Jaha, ta samma kort igen. Samma kort? Kom igen, bara. Okej. Okay. Ja, jätteduktigt. Ja, men vänta nu. Jag är inte färdig ännu. Nej, det ska ni inte tro att han är. Här tar timmar. Ja, men det var jätteskickligt så här långt. Ja, men nu ska jag koncentrera mig lite grann ett ögonblick. Nu får vi vara tysta. Mm. Kortet du har där, ja. Det är ett ruter. Det är ruter 7. Ja, jättebra! Kolla, ser ni? Knäckande, Lennart. Fantastiskt! Ja. Hur klarar du av det? Ja. Det bygger bara på avledningsmanövrar. Man måste använda handen så här. Det är ruter 3. Va? Ja, det är ruter 3, men trycket var jättebra ändå. Om det hade funkat alltså. Ja, nej, vänta, jag tar det där. Jag sköter telefon. Ja, hallå? Nej, men titta vad det ligger här då, Tobias. Titta! Flöjt, spela på. Ja! Ja, vad bra! Åsa hade den i småskolan. Ja. Inte visste jag att du kunde lira, Tobbe. Nej, inte jag heller. Men all vår början blir det svår. Ja. Det var jättebra! Förlåt. Vem var det då? Det var bara någon som ville ha ett litet bidrag till välgörande ändamål. Ja, vilken organisation då? Ja, det har jag ingen aning om. Ja, jag sa som det var att de måste ha ringt fel. Snåljåp. Nej, men du, hörru du. Det där låter trevligt, hörru. Har du spelat länge? Nej, han börjar precis nu. Ja, själv sjunger jag. Jag sjunger. Är ni bekanta med Till havs? Nej, jag är bekant med det. Men ska du sjunga den så får du ta bussen dit ute. Nej, jag bryr inte om henne nu. Ge mig en ton, pojk. Så ska vi se. Kom igen, bara. Vilken som helst, ge mig bara en ton. Ja, just det. Nu blåser havets friska vind ifrån sydväst och smeker julig kind där den är som bäst till havet. 15 öre kostar supen, 15 öre kostar supen. 15 öre kostar faktiskt super. Allihopa på en gång. Upp och halta Lottas krog i Göteborg. Ända än i våra dagar, min sann sorgelig.
denna om Elvira Madiga. Jättebra! Ja, men vänta, det är inte ens slutet. Hon har inte blivit skjuten, den människan. Det är 14 verser till. Jaså? När hon vandrade... Ja, men ni kanske... Hörrni, det finns tusentals klämmiga låtar. Tusentals! Och ni vill höra något som är lite kuligare. Nej. Kan ni Vildanden? Vildanden. Att simma i seven, quack, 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 från morgon. Nej. Det kanske räcker med sjungandet nu. Stämban bara blir alldeles mossiga. Ja. Då kanske vi kan ha lite kul nu, va? Ja, men det kan jag greja. Nej! Nu ska ni få vara med om någonting som ni aldrig glömmer. Vadå? Lennart kommer ju aldrig att somna. Han har gått in i andra andningen. Nej, men det ordnar sig. Dansa allihopa! Oj. Klockan är redan 5:05. Jag ska plugga imorgon. Jag måste gå och lägga mig. Pang i säng bara. Nej, men vadå? Måste du redan gå? Ska du gå redan? Ja. Hon blundar och kastat sömngrus ögonen på mig. Alltså, ja. Men ni säger, ni kan ju stanna kvar lite. Nej! Ja, det kanske är lika bra att sluta när det är som roligast. Ja, bra. Ja, jag hade ju själv tänkt gå och knyppla med lite tidigt i kväll. Tack. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Jag klarar det. Jag blev inte tokig av allt och ty. Jag blev inte vansinnig. Kyss nu, det är gott om tid. Vi hinner till Vennerboms party. Ja, det är så nära, Tobbe. Ja, och där kan vi träffa folk vi kan ha lite kul med. Ja! Se där, krypa, tomtar upp i vråna. Upp i vråna. Lyssna, speja, tippa fram på tron. Jag begriper mig inte på dig, Lennart. Hur kunde du? Vadå kunde slå ditt rekord i tråkighet. Alltså, du skrämde ju iväg ungdomarna. Ja, jag gjorde det, va? Ja, du var hemskt. Ja, jag var det, va? Vad flinar du åt? Jo, men du minns... Det var ju meningen, det där. Du minns med telefonsamtalet nyss. Ja. Ja, det var inte någon som tänkte pengar, inte. Vem var det då? Det var Vennerboms. Vi är bjudna på deras stora fest trots allt. Nej, men vad säger du? Nej, men det är ju underbart. Ja, jag visste väl att min gamla mässingshorn skulle göras husen så att vi blev av med grina. Du är hemsk när du säger så, men du vet hur gärna jag vill gå på den där festen. Ja, jag med. Ja. Äntligen kan vi träffa folk som man kan ha lite kul med. Ja. Snygging. Vad är det här för någonting? Det är en mobil mister. Jag har gjort den själv. Jag borde banne mig ta patent, va? God jul själv då. Oj, en vandrande julgran.
men din är mycket finare, Jessica. Tack, visst blev den bra? Ja. Ho, ho, ho. Mm. Finns här några snälla barn? Ja, men. Nu räcker det med saliv från den här tomtenissen. Nu vill jag öppna julklappar. Ja, men, nej, ja, men hallå, vänt. Nej, det känns liksom fusk. Det är inte julafton än. Men herregud, Kristin. Vi åker till varsin släkt imorgon. Det är en enda chans vi har att fira ihop ju. Nej, men snälla. Nej, men jag kan inte hålla mig längre nu, Kristin. Kom igen. Åh, luktar gott. Mm. Tack. Perfekt. Luktar finsk bordell, du. Det gör det ju inte. Kille. Åh, oh, vilken fin halsduk. Precis vad jag behövde. Varsågod. Får jag nu? Ja. Ja. Ja, jag börjar med ditt. Okej. Okay. Strumpen. Mm. Vad fint. Tack, Jessica. Ta ditt. Fint. Varför sa inte du att du skulle köpa strumpor till honom, Jessica? Varför sa inte du att du skulle köpa strumpor till honom? För att jag köpte mina efter dig. Det gjorde du ju inte. Det gjorde jag. Jag är säker på att jag köpte mina sist. Alltså, det gjorde jag visst. Nej, det gjorde du inte. Jag köpte mina sist. Vad ska jag säga? Julen är fridens högtid, va? Jag älskar mina nya strumpor. Alla fyra, båda två. Tack. Och tack. Ja. Okay. Sorry. Ja. Och så blundar ni. Blunda. Okej. Okej. Och god jul. Åh, tack. Vad spännande. Let it snow, let it snow, let it snow. Åh, Tove. Gud, de är perfekta. Det här är en kanonpresent. Ja, jag måste erkänna att jag är en fena på att hitta rätt present till rätt person. Men du, Kristin, de här skulle ju passa helt suveränt till din nya jacka. Ja visst, tack. Och den här skulle passa perfekt till den nya jeans. Ja, verkligen du. Ja, de här tar vi. Ja, precis vad vi behövde. Och det där var precis vad jag behövde. Hörrni. Kan vi inte ha en liten julkväll? En fest ikväll? Ikväll? Ja! Ja, varför inte? Ja. Lennart och Maggan har ju åkt till sin dotter i Ankara. Precis. Vet ni vad det betyder? Vi kan ha julglansplundring med pjäxdans om vi vill. Mm. Eller sjunga Räven raskar med 200 decibel. Underbart! Vem ska vi bjuda? Jag vet i alla fall vem jag ska bjuda. Jaha! Just det. Och vem ska du bjuda då? Den mest sexiga, sensuella, mest erotiska, vackraste kvinna som någonsin funnits på denna jord. Men du, Tobbe, det är väl lite dumt att bjuda någon av oss eftersom vi redan är här. Jag menar Lisa Melgren, hon är plugget. Ah. Och Eddigen, hon har en kropp som är... Hallå Puman, det är Tobbe. Du, jag fick lite manliga könshormon i byxan. Och jag har ett snuskigt förslag på gång. Fru Melgren. God dag, fru Melgren. God dag. Man skulle kanske kunna få prata lite med er dotter, fru Melgren. Nej, nej, inte det, nej. Ja, men en riktigt god jul på er också, fru Melgren. Ja, visst. Ruggugla! Då ringer jag Mats! Ja. Och vem är Mats då? Hennes senaste. Han är typ skådis, tror jag. Jaha, har man sett honom i något då? Mm. Kommer du ihåg när vi såg Vendetta på bio? Ja, ja, ja. Ja, det var han som sprayade sig i armhålan. Och så hade någon tjej som klängde på honom och sa typ... Vadå, i Vendetta? Nej, kötthuvud. I reklamen innan. Ja, just ja. Slash. Because the first smell is the best. Ja, han får säkert en Oscar för bästa armhålan. Vad säger du? Vi skulle inte fest här ikväll om den vill komma. Oj då. Nähä. God jul. Hunnar inte? Nej, jag skulle inte till Stockholm göra någon reklamfilm. Jag skulle bara rösta ut en ostvåge. Sen. Tungt skådisjobb. Hur låter en ostvåge? Ja, hörni. Jag tycker vi ringer några tjejer istället, va? Men bara om de lovar att de kan komma och stanna tills efter midnatt då. Varför då? Därför att imorgon så är det ju... Dopparedagen.
Vadå? Jag fattar inte riktigt. Jo, ni vet, dopparedag. Hur då liksom? Jo, ni vet, dopparedag. Men gud, du bara... Alltså, Tobbe, du är så mogen och manlig. Fast du har så... Liten. Vad det är skönt att vara hemma igen. Jaha, verkligen. Men det är nog sista gången vi blir bjudna dit. Vad är det för prat? Åsa och hennes familj verkar stormförtjusta att ha oss där. Men jag tror resten av ambassaden tyckte att du betedde dig lite väl svenskt. Överkänsliga diplomatprimadonner. Bara för att vår dotter råkar vara gift med en ambassadsekreterare i Turkiet behöver man väl inte avstå från allt vad svenska jultraditioner heter. Men du borde inte ha tjatat så på den här rumänska utrikesministern. Han tyckte inte alls det var kul att leka små grodorna med. Kulturellt utbyte kallas sånt för. Det är väl på tiden att de får lära sig lite där nere, söderöver. Om våra fina seder och ritualer här uppe. Vi är ändå medlemmar i EU. Du är för korkad med dina julseder, Lennart. Så det skulle inte förvåna mig om du hade kryddsill i den där. Nej, det tog du väl i, Toka. Man kan väl inte ha kryddsill i necessären. Här har jag ju rödkålen. Vi kan inte komma. Nej, vad synd. Var skulle ni, sa du? Till Vänneboms? Jaha, kul. Ja. Nej, men då får ni väl ha det så trevligt där ikväll då. Mm. God jul och god fortsättning. Ja, hälsa alla. Hej, hej. Ja, det var den sista på listan. Det är ingen som vill ha oss. Ja, men ni har ju hört. Alla är bjudna till Vänneboms länge ner på gatan ju. Varför är inte vi bjudna? Jag känner ju Paula Vennerbom. Ja, och Jocke, vi har lirat innebandy ihop i snart 2 år. Ja, vi blev ju bjudna förra nyår ju. Mm. Just det. Så de måste snett ihop totalt på oss. Mm. Jag undrar varför. Ditt jonglerande kanske. Ja, just. Ja, men de kan inte portas bara för en liten miss med jongler. En liten miss. Du, 2 utav de där vaserna var från Ming-dynastin. Men du måste erkänna, Jessica, att man såg knappt limfogarna efteråt. Nej, jag är jätteduktig. Men vi kan väl ha roligt vi tre också. Ja. God jul! Men god jul, Magga! God jul! Men inte då Åsa och hennes familj i Turkiet? Vi kom precis nu. Jaha. Det var ju meningen vi skulle fira själva helgen här hemma. Tack! Jaha. Hur har ni haft det då? Ja. Jag vill helst inte gå in på det, du. Eftersom det handlar om pinsamheter riktad mot främmande makt. Jaha, har Lennart gjort en tavla nu igen då? En. Han har haft vernissage. En gigantisk separatutställning. Men nu pratar vi om något annat. Vad gör ni ikväll? Det är ju inte ett smack, verkar det som. Nej, men toppen! Va? Ja, jag tänkte så här att eftersom vi... är deporterade hit till ensamheten och ni sitter här uppe och ugglar, så kunde vi slå våra säckar ihop, ha en tillställning nere hos oss. Ja! Ja, jag vet inte. Jo, det ska bli jätteroligt. Är det nu, Jessica? Ja, men jag gör en smarrig kaka. Ja. Ja. Och så kan vi snottra och packa pappas kappsäck och sånt där. Vi ses vid 7 snor. Vi kommer. Packa pappas kappsäck. Ja. Mm. Min farvis lek. Strax efter blindbock med liten boll. Mm. Men du, Tobbe, det är väl hyggligt av Lennart och Margareta att tänka på oss? Ja, de får gärna tänka på oss. Bara jag slipper vara med när de gör det. Ja, det är Tobbe. Hej! Ett ögonblick. Hörrni, det är Jocke Vennerbom. Det är Jocke Vennerbom. Hej Jocke! Vad kul att du är inne. Varför vi inte har svarat på inbjudan? Va? Ja, därför att vi inte har fått någon. Jaha, den kan ha försvunnit bland posten och alla julkort. Ja, men det är klart vi kommer. Nej. Ja visst! Vad bra att du ringde. Ja, ikväll. Vi kommer senare ikväll. Vad kul, jättekul. Tack Jocke. Hej då Jocke. Tack. Vi
bjudna? Är vi bjudna eller är vi bjudna? Vi är bjudna! Rich, rats, vennebom, bom, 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 bom. Nu tändas tusen juleljus för jordens grund i mjöl, mjöl. Och vi blir kvar i detta hus för vi ska ner till Björks! Men Kristin... Det är inget snack. Vi kan inte gå på Vennemons party. Vi har lovat Maggan och det kan bli kul där nere också. Vad som helst skulle vara mer kul än där nere. Till och med räkna sillgrisslor på Färöarna. Du, Tobbe, julen är glädjens högtid och allt du kan tänka på är att roa dig, va? Ja. Ja. Nej! Okej. Okej då, du har väl lite rätt. Ja. Skulle jag ha taskigt mot Lennart och Maggan om vi inte dök upp överhuvudtaget? Ja, men om vi dök upp där så skulle det vara taskigt mot oss ju. Ja, men tänk åtminstone på Maggan, egoboll! Ja. Men du, Tobbe, tänk efter. Använd djuren. Ja, men Lennart kommer ju säkert somna vid 9:30. Det gör han ju jämt. Och nu har han druckit glögg och sådär också. Ja, jäklar, du har ju rätt. Han somnar ju alltid innan 10. Visst. Det betyder att vi hinner till Vennerboms ikväll ändå. Absolut. Rich, rats, vänni, bom, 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 vänni, bom, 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 vänni, bom, bom, bom. Rich, rats, vänni, bom, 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 vänni. Varför tar du inte på dig strumporna du fick av mig för? Åh, förlåt. Hörrni. Den här vinflaskan kan vi ta med oss ner till Maggan. Den är nästan full. Ja, vad bra. Kristin, det där är matlagningsvin, förstår du. Jaså, men vad bra då. Då kan vi dricka det medan Maggan lagar mat. Ja. Varför har du inte på dig strumporna jag köpte till dig för? Oj, förlåt. Gör det nu lite julfin, Lennart. Jaha. Vad vill du att jag ska göra? Hänga tomteblås i öronen? Är jag inte tillräckligt julpyntad kanske för det här skapet? Jo, du duger. Mossa växer det ju redan på. Både här och där. Var det verkligen nödvändigt att ställa till med den här bjudningen? Ja, jag tycker man kan vara lite trevlig så här dan före dan. Jo, nu är de här. Har du borstat tänderna? Ja, det är klart. Det är klart jag har. Hur så? För du kanske ville leva något enstaka tillfälle. Hej på er unga. Jättehyggligt av er att bjuda ner oss så här. Jag tror bara inte snackat om någonting annat på hela dagen. Men vad trevligt. Ja. Snygg gran jag har, Lennart. Ja. Ja, gud, det är bara gamla grejer i den faktiskt. Men fina. Ja, den barrar inte så du. Nej, men. Det är sån där slagtålig hammarplast. Ja. Bra. Ja. Den är praktisk och oväm. Ja, det är den. Det är en investering. Mm. Det är vansinnigt att köpa gran varje år. Ja. Borde man tänka på. Ja, ja, ja. Nu, in och sitt. Ja. Varsågoda. Slå er ner, känn er som hemma. Lennart, du kanske skulle bjuda dem på någonting och dricka? Ja, ja, jag går ju. Mm. Jag har en 12-årig whisky om det är någon som vill smaka. Oj! Det är lagrad i 12 år. Ja, för en gångs skull så räknar han rätt. Jag var med när han öppnade den. Det var midsommarafton 1984. Jaha. Ja, varsågoda här. Ta för det bara. Tack. Snål, jo. Ja, själv ska jag inte ha något. Det är för tidigt ännu. Det här är ju en riktig magborstare, Lennart. Ja, men god jul då. Ja, god, ja, ja. God jul. God jul och så vidare. Hörru, du vet om att de har olika färg på strumpor.